side to the audience and judge. And show your best side chest. Side chest, please. Thank you very much. Turn your backside to the judge, please. Continue with the double biceps. Back double biceps, please. Thank you. Continue with the next back pose. It will be lat spread. Back lat spread, please. Thank you. And then we show this side to the audience, to the judge, and show your best triceps pose. Triceps pose, please. Thank you. And then show your, turn your front side to the judge and audience, and show your abdominals and thighs. Abdominals and thighs, please. Thank you very much, guys. Go back to you. Is the Finnish style? I don't.
Yeah, yes, of course. The Finnish style is a very heavy style, in my world. Finnish style is a sauna and vodka. And makkara. Yes. I have to leave the makkara out for the last 2 weeks. Han tog bort korven sista 2 veckorna, så tajtade han till sig. Yeah, that's nice. Okay, what's your next competition then? I'm going to do so in Finland 1 week from now. And then I'm going to have some rest. Okay, and you're going to continue with the European Championships or something? No, I don't think so. I'm heading, my wife is here, and we are going on honeymoon. Competition and with your wife and your family and everything. Thanks, I mean, I appreciate it. Okej, okay, här har vi en kille som... Jag vet inte, jag har sett det tidigare på någon sån här Lucia-teknik kanske, va? Du har inte tävlat så jättemånga gånger? Nej, en gång. Var du på den här Lucia-teknik också? Du, det har ju hänt en hel del tycker jag. Fantastiskt bra form. Får vara med i sån här... Många av idolerna som man sett på tidningen, som man har läst om dem och så. Så jag har tagit en massa fanbilder. Så du har fotat dem istället för att tänka på din egen form och pumpa upp, utan då har du sprungit bak i killarna? Ja, man måste vara syr. Vilket härligt gäng! Ni måste ha haft ruskigt kul där bara. Jag hörde tjejerna, bikinitjejerna tyckte också att det var skitkul liksom, och de har hjälpt varandra och pushat varandra. Och det är samma sak för er också. Ja. Ni har inte klöst ögonen ur varandra direkt. Nej, vi är rätt lugna. Det här, men om man ska säga hjälp, då måste jag faktiskt hjälpa. Nämna min coach, Joakim. Så han är en problem med mig. Och förutom min coach så kan jag också säga att jag tror att han är min bästa vän. Och han betyder värre. Tack. Ja, det är härligt att höra. Coach Jocke, han är fantastiskt bra att ha till att jobba. Men du hade ett speciellt namn här, så du måste titta så det sitter Niro där. Jag tror vi kommer att höra ditt namn fler gånger. Ja, vi får se. Det gäller att jobba hårt, så får vi se vart det leder. Ja, det här tävlingen har gjort en grym insats, jag lovar. Fantastiskt bra. Härligt! På tredje plats, med en check på 1000 euro. Yes, I have to speak English. Yeah. On third place, with 15 points, and winner of the prize money of 1,000 euros, goes to... From Sweden, number 2, Christopher Nobel!
a nice trip back home to Germany with a lot of prizes, with a lot of prize money. It's very nice. I'll figure out that. I know it's eat. I'm very happy. And thank you for the nice public and for the nice people here in Sweden. Super perfect. Eller pristagarna, topp tre i overallklassen BMR 2013 här i Malmö. Wrap up from the events here this weekend, so just check it out, rxhustle.com. Thanks for having us there. Thank you, Jenny Palumbo. And thank you, Benaz Bidovic, och Svenska Kroppskulturförbundet likaväl. Jag hoppas att ni syns snart igen. Tack ska ni ha. Ha en trevlig kväll här i Malmö.